Jaha, ingen katt. Dränkt katt. Nej, den är ju räddad. Ja, vi har faktiskt räddat katten. Ja, ska vi gå och titta om vi kan hitta den här borta? Tyckte han. Han låter inte lika mycket nu som innan, men... Ja, vi är nyss under bilen här, men... Man borde ju se den fuktiga spåren i så fall. Ingen katt. Ingen katt. Här ser man ju... Här har han ju gått. Gick han här då sen, eller? Ja, skitsamma. Ja, men vi... Jag gjorde en laginsats i alla fall för att rädda vår godhjärtade röda katt. Och... Han jamade inte alls lika mycket när han kom upp i hålet, så det var kul. Nej, han var lät mer nöjd. Eller han lät ingenting. Men... Vi räddar inte bara människor, vi räddar katter också. Just det, vi ska ju gå här. Vart gjorde jag av nyckeln nu till rummet? Jag vet inte. Nej, den la jag här på, den måste ligga kvar ner.